Nu är det dags att sätta tänderna i det som kallas enkelt bolag. Och ni kommer märka av min presentation här att jag har lite svårt att se den verkliga nyttan med ett enkelt bolag faktiskt. Och med det sagt så ska jag också säga att om vi ska fokusera på vad vi verkligen ska lära oss av den här presentationen så ska vi lära oss, vi ska, såklart, vi ska lära oss att jämföra de olika bolagsformerna och då måste man kunna lite grann om det enkla bolaget och den enskilda firman och kommanditbolaget. Så här. Men om vi tänker på liksom vad jag tänker att ni har mest praktiskt nytta av, så är det kanske det som handlar om handelsbolag och aktiebolag. Såklart också enskild firma i form av att ni kanske någon gång startar en enskild firma som det första ni gör. Men det enkla bolaget, ja, jag ska presentera det i alla fall, såklart. Men ibland så hamnar jag faktiskt i frågeställningar där jag inte riktigt kan svara på det verkliga syftet med det enkla bolaget och vad den stora vinsten med att bedriva näringsverksamhet i enkelt bolag är. För mig är det lite märklig bolagsform. Men sånt är livet. Det spelar ingen roll vad jag tycker. Vad finns regleringen av det enkla bolaget? Jag är i huvudsak i fjärde kapitlet i lag om handelsbolag och enkla bolag. Även här kan ni alltså, om ni inte hade vetat vad lagen heter så söker man på lag enkelt bolag, ja då får man ju upp den här i Google. Så man kan googla på sökord och få upp lagen. Och det är då i huvudsak fjärde kapitlet. Och av 4.2 så framgår det att reglerna kring handelsbolag, många av reglerna kring handelsbolag, alltså i andra kapitlet, lag om handelsbolag och enkla bolag, även gäller för det enkla bolaget. Och i övrigt så gäller fjärde kapitlet och enskilda avtal mellan bolagsmännen kan man också säga. Till stora delar dispositiv 4.1. Som sagt var, oj då, det var inte den jag skulle ha den. 4 ska vi ner till den. Jag hoppade över tredje kapitlet, jag visade aldrig det när jag pratade kommanditbolag, men det heter kommanditbolag så det är ganska lätt att hitta. Fjärde kapitlet, enkla bolag. 4.1 då, bolagsmännens inbördes rättigheter och skyldigheter under bolagets bestånd bestäms genom avtal. Så att regleringen finns i denna lagen men också i avtalet mellan bolagsmännen, kompanjonsavtalet. Och i den mån bolagsmännen inte träffat avtal om något annat så gäller 2-4. Och det är då resten av de här paragraferna i första delen utav fjärde kapitlet. Och sen så tvåan här då så står det att delar av andra kapitlet, alltså regleringen kring handelsbolag också gäller för det enkla bolaget. Och sen kan man säga då att eftersom det står här att man har rätt att ingå avtal om 2-4, då kan vi också motsatsvis utläsa att resten av paragraferna sen, de är tvingande. De kan man inte ingå avtal om utan de gäller oavsett vad man har avtalat. Och de handlar då om bolagsmännens förhållande till tredje man. Så gör vi. Hur bildas det enkla bolaget? Om två eller flera har avtalat om att utöva verksamhet i bolag, men där förutsättningarna inte föreligger för någon annan bolagsform. Det vill säga man uppfyller inte kriterierna för ett handelsbolag eller ett aktiebolag eller ett kommanditbolag. Då är det ett enkelt bolag. Det finns inget krav på registrering som för handelsbolaget, men det finns en möjlighet att registrera. Att det inte finns ett krav på registrering kan bero på att det inte är en juridisk person du kommer titta på snart. Så att det finns liksom egentligen ingen anledning för någon annan att kunna se att det här är ett bolag, utan ja, vi tittar på det snart. Ja, här. Är det enkla bolaget en juridisk person? Nej, enligt 1.4. För vad stod det egentligen 1.4? Det var den vi tittade på inledningsvis där. Vi scrollar upp igen till 1.4. Ett handelsbolag, men inte ett enkelt bolag, kan förvärva rättigheter och bla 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 bla. Det vill säga ett handelsbolag, men inte det enkla bolaget, är en juridisk person. Och det har ju då konsekvensen att det enkla bolaget inte kan vara avtalspart. Och då kommer vi snart titta på vem som har rätt att företräda bolaget gentemot tredje man. Och då kommer vi se att det skiljer sig lite från handelsbolaget.
Vem kan bli medlem i det enkla bolaget? Det regleras i avtal och om sådant saknas så krävs samtycke av samtliga bolagsmän. Och det framgår då 4.2 och 2.2. 4.2 för att där står det att andra kapitlet, delar av andra kapitlet också gäller för det enkla bolaget. Till exempel 2.2. Och i 2.2, då repeterar vi det vi sa om handelsbolaget, så står det att om inget annat avtalats så måste bolagsmännen vara överens om att ta in en ny bolagsman. Vem har rätt att sköta det enkla bolagets förvaltning, alltså genomföra olika typer av aktiviteter för att nå det avtalade ändamålet? Och det, huvudregeln är att det krävs samtycke från samtliga bolagsmän. Sen så kan man då avtala om annat där. Däremot så är det här då ingenting man kan avtala om, vem som har rätt att företräda det enkla bolaget gentemot tredje man, vem är alltså firmatecknare. Och det är, eftersom bolaget inte är en juridisk person, så kan inte någon företräda bolaget. När jag ritade det där en gång i början av den här, jag tror det är del två i den här serien om associationsrätt, så definierade jag lite begrepp. Bland annat så definierade jag begreppet företrädare. Då sa jag att en företrädare behövs om det är så att det är en juridisk person som behöver företrädas i ett avtalsslut med någon annan. Den juridiska personen kan ju inte själv skriva under ett avtal, utan då behövs det en fysisk person som företräder den juridiska personen och binder den juridiska personen vid avtalet med tredje man, alltså en utomstående. Eftersom enkla bolaget inte är en juridisk person så behövs det ingen företrädare. Och då är det också så att det är den bolagsman eller de bolagsmän som vid tillfället är närvarande när man ingår avtalet som blir bundna. De som har skrivit under avtalet är de som blir bundna. Bolaget och de övriga bolagsmännen blir inte bundna. Och det här framgår då 4.5 första stycket. Solidariskt ansvar då om flera bolagsmän har företrätt bolaget och det pratade vi om i en tidigare del här när jag pratade handelsbolaget. Så sa jag att det solidariska ansvaret, om du och jag då är bolagsmän i det enkla bolaget och vi har varit med och ingått ett avtal och den person, och det är till exempel en skuldeförbindelse till tredje man. Tredje man kräver dig på pengar. Du är solidariskt ansvarig med mig. Du kan behöva betala hela summan, men då uppstår det en motfordran från dig till mig som kallas regressrätt. Det vill säga att på hälften av det du har betalat till tredje man, det har du rätt att få av mig. Det är det solidariska ansvaret och regressrätten. Och det är 4.5 andra stycket här. Vem ansvarar för det enkla bolagets förpliktelser, bland annat skulder? Och eftersom det inte är en juridisk person så kan man säga att det är den eller de bolagsmän som medverkade vid förpliktelsens ingående. Är det en skuldeförbindelse så är det bara de som skriver under skuldeförbindelsen som medverkade vid skuldeförbindelsens uppkomst. Är det alla bolagsmän som har gjort det, ja, då är ju alla bolagsmän solidariskt ansvariga, som vi ser här. Men är det bara du och jag och den tredje bolagsmannen, om vi nu är tre, inte var med vid tillfället och inte skrev under skuldeförbindelsen, så är inte den personen bunden. Det enkla bolaget kan inte vara bunden för det är ingen juridisk person, utan det blir de bolagsmän som var närvarande. Hur fördelas vinst slash förlust? Fördelas lika mellan bolagsmännen? 4.2 och 2.8. Hur beskattas verksamheten? Som sagt var, jag inte expert på det här. Varje bolagsman redovisar och betalar själv sin skatt på samma sätt som den enskilda firman. Man kan tänka sig egentligen att det enkla bolaget består i flera olika enskilda firmor som kommer överens om att jobba mot ett gemensamt mål. Det är ingen riktigt bra beskrivning, men regleringen är ju egentligen, om man tänker på liksom konsekvenserna och så. Om vi ska jämföra bolagsformerna, och det är ju det som är det intressanta, så kan man säga att det finns ju betydande skillnader mot handelsbolaget. Det här är ingen juridisk person. Det här är ju mer likt den enskilda firman som inte heller är en juridisk person. Sen har du ju likheten med handelsbolaget att det krävs flera bolagsmän. Ja, och så vidare. Men även på beskattningsområdet då, så finns det stora likheter då med till exempel den enskilda näringsverksamheten. Där den enskilda näringsidkaren beskattas. Det finns ingen bolagsskatt. Inte heller här faktiskt. Hur avvecklas det
enkla bolaget då. Det avgörs bland annat vad som är avtalat bolagsavtalet. Det kan till exempel vara ingånget på bestämd eller obestämd tid. Är det ingånget då på obestämd tid så måste man säga upp avtalet för att det ska upphöra att gälla. Är det så att det ingått på bestämd tid så upphör bolaget att existera i och med att det datumet som man har skrivit inträffar. Är det så att det är registrerat så måste man också avregistrera bolaget för att det ska upphöra. Lite för- och nackdelar då, till exempel så som jag ser på det. Fördelar, det är ganska enkelt att starta. Relativt enkel reglering och därmed enkelt att driva. Det är enbart en bolagsman som ingår förpliktelsen som blir bunden. Jag behöver inte vara liksom rädd för att mina bolagsmän binder mig vid något som jag inte vill om jag inte är med vid avtalsslutet. Inget krav på revisor för ett litet enkelt bolag. Jag går inte in exakt. Det finns alltså reglering på när det behövs revisor, när det enkla bolaget blir för stort. Även här kan jag också säga att det finns alltså reglering som säger hur stor en verksamhet får vara i form av ett enkelt bolag, hur många anställda man får ha och hur stor omsättning och sådär. Nackdelar då bland annat, ingen juridisk person, det vill säga man handlar enskild i egen person som bolagsman. Ingår jag ett avtal så är det ju jag som blir bunden vid det, inte bolaget. Och inte du heller om du inte var med vid avtalsslutet. Fullständiga personliga ansvar för bolagets skulder. Kopplade då till de som skulder som man har bidragit till själv på något sätt. Och man måste gemensamt godkänna nya bolagsmän. Svårt att få in nya bolagsmän. Det kan ju som sagt vara både vara en för- och nackdel. En fördel för att ja, vi får gemensamt bestämma vem som ska komma in. En nackdel för att det är svårt för utomstående att komma in och satsa kapital. Som till exempel aktiebolaget som bjuder in utomstående att köpa ägarandelar och på så sätt bidra med kapital till bolaget. Och då ska vi snart prata om aktiebolaget.